Det man måste också få tänka på när det gäller att starta en stor business, jag menar sådana entreprenörskap och så vidare, det är ju otroligt viktigt att förstå vilka delar klarar jag inte av själv. Jag menar, jag kanske är skitbra på vissa delar, men vissa delar är jag jättedålig på. Och på de delarna så måste man ju ta in kompetenta personer och inte vara rädd för att säga att jag är dålig på de här grejerna. För att vissa människor tror att de ska kunna klara allting själva, och det går inte. Så där är det jätteviktigt att se sina brister, att kunna ta hjälp av människor som är proffs och hela tiden bygga framåt på det sättet. Om jag ska ta ett exempel på det, så är det till exempel nu när jag startade gynningproduktion som jag har haft där jag gör mina målerier. Och sen så har jag då gynning design som jag startade tillsammans med min mamma. Men hon är ju konstnärinna själv och hon hade inte tid att jobba med det mer med mig. Så att hon var så här, okej, vad gör vi nu? Jag kan inte ta över det själv för att jag har så mycket med det andra. Och då var jag så här, okej, jag måste anställa en vd. Och då så hittade jag en absolut bästa, såklart. Nej, men Eva Attlings gamla vd. Och jag kände så här, hon hade varit med och byggt hela Attling. Alltså det är en sån typ av person jag vill ha. Okej, jag var tvungen att gå in då och ge henne en stor lön och en del av mitt bolag. Och satsa på det. För att annars hade det inte blivit någonting. Men då får man ta det steget och känna liksom att ja, men jag vågar göra det här. Och nu gick det skitbra. Det skulle också kunna gå åt helvete, så är det ju. Men där gäller det att liksom våga satsa och våga ta de där riskerna. Alltså jag är född som en nytänkare, kan man säga. Jag har så fruktansvärt mycket idéer så att jag nästan så får bromsa mig själv. Jag vaknar varje dag och bara ding, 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 ding. Det här vill jag göra, det här vill jag göra, det här vill jag göra. Och där har ju jag människor runt omkring mig som kan säga så här, nej men nu får du gå det hållet, eller du får satsa mer på det här. Klart att jag bestämmer själv i the long run, men alltså lite så här, ändå är det jättebra att ha min vd till exempel, att hon kan säga att ja, men jag tycker liksom de här idéerna är jättebra, men de här fyra är bäst, vi kör på dem. Alltså jag är ju bara den kreativa hjärnan bakom allting som kommer på alla sjuka idéer. Sen så behöver jag folk som hjälper mig att sålla ut.